ås med piss. Okej, kom igen. Från Gambia. Ja, lycka på den nu. Jag skiter i det. Jävla vidrigt det luktar här. Det här ska, och det här ska vara visk liksom. Det här är inte visk. Ja, kolla. Dra riktigt nära näsan och dra in. Nej, det mår inte. Nej, det kommer göra något. Okej, vänta. Jag måste testa en gång till. Man kan inte dö av att lukta på det. Vad vet du? Alltså, jag är nära på spy. Vad fan har han gjort i den här? Tog inte pissat i den eller? Vad var det? Hejdå.